jävla råsopare. Fan, tror du att du är så jävla mycket bättre än mig bara för att du har en jävla bil? Tyst. Ja, nu sitter han. Nu har han åsikter där. Det är han som bor här nedanför. Han har en jävla massa åsikter. Han tycker att jag är ett jävla sossfall. Det är vad man väljer. Han har väl mer lån än vad jag har. Han har väl mindre pengar än jag har. Den jävla bilen, han har inte råd med den egentligen. Jag har ju råd med allt jag har.